Fan vad de är sugna på dig. Ja. Vad fan. Jag dödade den. Fick nästan så görs, fick nästan. Så är det. Så nära. Min bästa. Fan vad han har blivit ledsen då. Jag trappar nu dock. Ja, där är det. Nej, ja, jag trappade monster. Akta i, det kommer bra. Kan vi göra det på stack? Eller? Jag kollar. I will probably die. Ja, det är... Ja, då är det monstren. Ja, jag ser det. Ja, jag kommer ut. Nice. So good. Ah, thanks.